Ja, tänk, ena dagen uppburen fri författare, nästa dag byråkrat med personalansvar och fulltecknad kalender. Jag beklagar jobbet som ständig sekreterare i Svenska Akademin. Ja, det är väl så att nästan jag gör det också. Första dagen på jobbet var en onsdag, det regnade, och då satt jag där och i det här jättestora, jättevackra rummet. 13 företrädare blickar ner på en där från väggarna eller piedestaler. Då känner man sig som här som återvänder från en sån här riktigt stökig Mallis semester. Och man sitter med sin paraplydrink och frågar, vad fan var det som hände? Men ja, vad var det som hände då? Varför tog du jobbet? Jag blev övertalad. Så att jag sa nej och jag sa nej och jag sa nej. Men till slut sa jag ja. Känner du plikt inför det här? Eller? Ja, jag tror så här att om man tror på någonting eller engagerar i någonting så kan det där engagemanget eller den där tron, det kan ju ibland ställa dig inför att du måste offra någonting för det. Utan det offret så skulle den där plikten eller skulle den där tron eller det där engagemanget kanske inte vara värt så mycket. Det var lite grann det som jag kände att jag stod inför, att jag var faktiskt tvungen att också offra någonting. Och det där offret kanske jag kallar plikt helt enkelt. Men det som ändå jag tycker är lite motsägelsefullt är för min uppfattning om det är just att du tvärtom gör väldigt mycket saker av motsatsen till plikt, nämligen lust. Alltså du har skrivit alla de här vrålbildade tjocka böckerna i historiska ämnen och skrivit och recenserat böcker helt gratis på din hemsida. Allting verkar vara liksom drivet av lust i ditt liv annars, och nu kommer det här. Har det varit så? Eller? Jo, det stämmer riktigt bra. Jag har alltid varit väldigt lust- och nyfikenhetsdriven. Sådär. Men jag tror samtidigt att om man skulle vara en människa som bara gjorde saker av lust, så vet jag inte, då skulle man ju förvandlas till något monster i slutändan, tror jag. Så att temperera mitt lustjagande med en gnutta plikt, det tror jag bara är nyttigt för mig, tror jag. Alltså, jag skojar lite grann det här med att beklaga jobbet. Det är naturligtvis jätteroligt jobb, men alltså, lite grann vill jag återkomma till det. Alltså, det kommer lite grann från mitt hjärta faktiskt, för att du kommer ju inte kunna skriva någonting nu. När du Nej, har det, här jobbet. Det är färdigt med det. Det stämmer. Men hur känns det egentligen? Det känns rätt melankoliskt, måste jag säga. Men jag har resonerat kring det hela. Det är ju så att jag tror att alla författare har, man radar upp sina böcker så inser man att man har en eller två och så där som är mellanböcker och kanske inte behövdes. Och med lite tur så kanske de här böckerna jag aldrig kommer att kunna skriva rent, ja, om man räknar på det, borde vara en 2-3 böcker. Det kanske var egentligen rätt umbärliga böcker. Så. Det behöver inte vara någon stor förlust på så vis. Men ja, det var ju för sig en fin tanke. Men alltså, med tanke på de bra böcker som du skrivit så vore det, tycker jag, lite osannolikt om du hade haft 3 dåliga böcker framför nu som du slutade skriva. Ja, inte rent statistiskt. Du har ju varit på nya jobbet några veckor nu. Alltså, för många är nog ditt jobb ändå lite så här höllt i mystik. Alltså, vad gör, förutom att du möjligen att äta praliner och kanske vara lite dryg mot amerikanska journalister då och då. Alltså, hur ser en arbetsdag ut? Ja, vad ska man säga? En genomsnittlig arbetsdag, det är väl så att det är e-post och möten och läsa. Och e-post och möten och läsa. Och e-post och möten och läsa. För du får en någon slags månadslön ändå, eller? Ja. Men det får inte de andra. Fattas bara annat. Men de andra i akademin får väl inte det? Eller? Nej, det får man så att säga, för prestation enbart. Vilket jag alltid har tyckt har varit väldigt rimligt. Alltså, går man på sammanträden, då får man en jetong. Sådär. En jetong? Ja, det är som slogs redan av ett slags mynt som slogs av Gustav III. Och så kan man växla in varje jetong, växlar man in mot 100 kronor i kassan. 100 kronor? Mm. Om du skulle vilja förändra det här arbetet och effektivisera lite grann och säga liksom, nu byter vi ut de där jetongerna mot rikskuponger och kör tajen på hörnet. Nej. Alltså, det är, jag tror det är en del av poängen att det är en institution som givetvis förändras, men definitivt inte så där sveper med varenda gång som vinden kantrar i samtiden, så ska akademin blåsa med. Och jetongerna, de ligger fast. De kommer aldrig att ersättas av rikskuponger. Så mycket kan jag garantera. Och inga planer på att skära ner antalet ledamöter till 12 och lägga ut poesiläsningen på entreprenad eller något sånt där? Nej.